En dag under det sista studieåret, när Birgitta som vanligt satt på kaféet, kom en trevlig, lite rund dam fram och presenterade sig som fru Pitkänen. Hon ägde Kirjokangas butik som fanns precis intill. Därmed förklarade att hon hade tittat på Birgitta många gånger. Var hon intresserad av att ställa upp som mannekäng? Med den här näsan, frågade hon förbluffad. Hur skulle hon kunna ta förslaget på allvar? Hon var lång och smal, men hade inte alls den sorts ansikte som krävs av en mannekäng. Det handlar alltså om Birgitta Ara, som har haft ett verkligt färgstarkt liv. Hon har bott 40 år i Paris och hon har kommit tillbaka till Finland och fortsätter som konstnär. Men alla de här olika skedena är verkligt intressanta. Hon har då först utbildades hon till dekorationsmålare i Helsingfors. Och sen blev hon på sätt och vis upptäckt under en modevisning på Fiskartorp. Där var det en modemänniska som såg henne och ansåg att hon borde åka till Paris. Så åkte hon dit och så blev hon alltså toppmannekäng först. Sen blev hon fotomodell i hela Europa. Hon är äventyrslysten och nyfiken och samtidigt lite av snäll skolflicka som har varit hemskt samarbetsvillig när det har gällt det här projektet. Hon är en mycket speciell person som älskar nya saker. Och det är därför den här titeln på boken också kom, en välsignad nyfikenhet. För det är nog den som har drivit henne till de mest underliga saker i livet. Som alla nog har varit hemskt belönade för henne, tror jag. Hon ångrar ingenting och hon tycker att hon har levt ett alldeles fantastiskt liv.